Я это Мау, я не тонор, и ор ска я рэста. Вагуан, it's your girl, Нардос, и såklart ска я рэста. Нули, это я, и я вет инт ом я ска рэста. Жорж, это я, 20 ор, каста рэстнинга. Янис, это я, ещё Георгий Амал, и я коммер självklart att рэста. Jag heter Johanna, jag är 21 år gammal och för mig är det en självklarhet att rösta. Jag tvekar för att under de åren som jag inte har röstat så har jag ändå inte sett en förändring. So what's the point?